välkommen till ett nytt avsnitt av Vibrant Life. Idag har vi tagit det ganska lugnt med filmande. Vi har nämligen planerat och förberett vår kommande resa till södra Thailand som vi kommer att påbörja imorgon. Det kommer alltså att vara en liten paus med de här videorna från och med imorgon, kanske på några dagar. Ja, ha det så bra tills dess. Jespers idé! Drick vetegräscher. Drick smoothies. Ät sallader. Drick mycket vatten. Ät superfoods. Drick gröna juicer. Gå mycket. Träna.